Medan vi väntar in poängen för Lina så kan jag ju berätta för er att man får kvala till GP-ponnyn hur många gånger som helst, men man får bara vara med i finalen en enda gång. Så man har bara en chans. Det är alltså 21:a gången finalen avgörs här i Skandinavium. Och det var före detta GP-journalisten Elisabeth Bäck som startade den här tävlingen. De var cirka 200 från början och det är de 11 bästa som ni har sett här i Skandinavien idag. Ja, Lina! Känner du henne? Ja, hon står i mitt stall. Eller jag står i hennes stall. Står du i hennes stall? Ja. Har du inte Barbie på handen? Har vi poängen? Nej, har du äntligen flyttat därifrån? Har du äntligen flyttat därifrån? Ja, för fan. Hur kom det sig att du flyttade då? För att de betedde sig så oprofessionellt så att jag hade nästan lust att bara... Det här är värt 54,5! Nej, men det var ju det här. Vi trodde att vi hade fått sparka istället. För att alla hostade som fan och de var ju... Men då tar man ut ett rim... Det är imponerande att se de här ryttarna, vilka fina sitsar de har. Och det har Lina också. Hon har en otroligt stadig skänkel, stark framtidsbyggen och skänken är i princip helt ordentlig. Det är också en bra början i sin hoppkarriär. Vilka så här kanske kan använda den lätta sitsen lite mer mellan hindren och komma något längre fram i sadeln. Och så står det ofta en tid om man är inte bakom. Jättebra distanser och starkt inverkan när hästen står emot in i kombinationen. Så återigen en jättefin ritt. Och vi tackar våra två domare med varma applåder.